”I fredens tjänst, till minne av män och kvinnor som tjänstgjort för Sverige i världen” så står det på minnesstenen över i Det är ett gravkvarter som i garnison förvärvat rätten till för all framtid, det vill säga så länge kyrkogården består. Men det är också en gravplats. Här vilar bland annat värnpliktige Erik Uno Törnqvist som i det civila var stenhuggare och som omkom 29 år gammal 1940. Han representerade Kungliga Jönköping-Kalmar regemente. 1948 bytte regementet namn till Norra Smålands regemente. Där tjänstgjorde en av de övriga som vilar här, överförir Svenström född 1919. Han var bland annat stallförir vid regementet och innan han avled 1955 hade han själv bett om att få bli begravd på garnisonens gravplats. På den stora stenen finns lika så namnet Nils Bruno Ossian Serander som när han dog på Karlstad centrallasarett i mars 1941 tillhörde Kungliga Göta Ingenjörkår.